Ja, Morgan Ivarsson i vinnarcirkeln. Hur kändes det där då? Det var väldigt gott. Jag väntade på den här segern med hästen. Han har gjort väldigt många bra löp. Och nu var jag lite kaxig och gjorde segershäst. Det var lite tufft, men jag trodde jag hann dit. Jag sa faktiskt det när ni passerade mållinjen. Gjorde han segergest, men det gjorde du alltså? Ja, det var, hade jag fått bjudt på den om jag förlorade dem, men det, det var hårt i mål. Men det kändes som att du var först, eller? Ja, men då, när jag gjorde segergest så bröt min häst ut lite, så jag höll på att förlora på det. Ja, jag förstår. Tittar man i raden så ser man 3-2, 2-3, 2-2. Så att det var lite som du sa, att det var dags nu för att få den här pricken över i. Ja, när det blir skit i banan så förstod jag att då skulle vi ha bra chans, för att han går väldigt bra när det är skitigt. Vad gillar du den här hästen? Jättemycket. Nu börjar han slappna av och fungera, så att nu kommer framgången. Mm. Är det skönt att spräcka segernollan i den där kolumnen? Ja, det är det, för att hästar han går bra, men jag hade en i förelöpna, gick inte så bra, men så är det. Men det här travet, det är upp och ner. Vad betyder en sån här seger? Ja, det är mycket lättare att åka hem. Jag menar det. Ja, det är det. Stort grattis. Tack så mycket.